hjälpa dem. Sen får ni gå hem. Min katastrofplan. Nej, inte jag. Vem var det då? Morerna. Morerna, vadå morerna? Den har du med arslet, din fjolla. Ja, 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 ja. Buell på en kinella. Är du min fånge, sa du? Du är min dotter. Leandro! Den feges! Vi går härifrån och kommer aldrig mer åt dig! Ja, men! Hej då!